universums giganter. Jag är prins Adam av Eternia. Jag har vaktat slottet Greyskulls hemligheter. Det här är Cringer, min modige vän. Väldiga krafter uppenbarade sig för mig den dagen jag lyfte mitt magiska svärd och sa: vid Greyskulls styrka, jag har nu styrkan! Cringer blev en battlecat och jag blev He-Man, universums starkaste man. Bara tre andra vet min hemlighet: trollkvinnan Sorceress, Man-at-Arms och Orko. Tillsammans försvarar vi slottet Greyskull mot en onde Skeletor. Försöker stoppa oss. För den här gången ska vi krossa. Så, det där blir bra. Den kommer han aldrig att ta sig ur. Ja, ser ut som du klarar till en, Man-at-Arms. Det här kan säkert He-Man ha nytta av. Ja, far, det kan han säkert. Vad är allt? Kan jag gå nu? Ja, försök om du kan, Orko. Det där skulle du inte ha klarat av. Lasson skulle ha hållit fast dig tills vi slog av strömmen. Då är det nog bäst ni förbättrar uppfinningen. Vi kan nog ändra diodspänningen. Nej, jag tror det är växelfrekvensen, Tilla. Ja, jag tror säkert ni kan få den här uppfinningen att fungera. Absolut. Om vi justerar den där knappen så kan vi styra strålningen. Ja, det här är väldigt intressant, men ni får ursäkta mig. Roa er med lasson. Jag har ett viktigt möte. Se. Viktigt? Slår vad? Kan inte prins Adam visa intresse för någonting förutom lek, lek och lek? Jag önskar att han ville det. Kom nu, Cringer. Vi har lite jobb framför oss. Trollkvinnan vill träffa oss. Hoppas det inte får lite. Vid Greyskulls styrka! Jag har nu styrka! Vi sticker, Battlecat, till slottet Greyskull. Ja, vad väntar vi på? Mm.
Vi kom så fort vi kunde. Naturligtvis. Men vi måste skynda oss. Skeletor har en ny plan som hotar Eternia. Du måste till området runt Stardika. Men det enda som finns i Stardika är en fästning som inte har använts på många år. Inte förrän nu. Skeletor låter Trapjaw och Beastman samla ihop en stor armé som ska besegra Eternia och erövra slottet Greyskulls hemligheter. Jag ber Man-at-Arms följa med mig. Det är klokt, men var försiktig, för det är inte alltid som man tror. Jag gör mitt bästa. Jag tror du har rätt, Tila. Problemet med Lasson måste vara den elektromagnetiska strålningen. Vi måste justera våglängderna, göra dem kortare. Så här, far. Ja, det är bra. Och så förstärker vi det elektroniska kretsloppet. En cirkulär laserstråle. Ska jag justera kontrollknappen? Ja, vrid den 2 steg åt höger. Bra, Tila. Jag tror vi snart är klara. Bara lite mer jobb. Jag trodde du skulle vara här, Duncan. He-Man! Hej, Tila. Vad är det? Det är Skeletor. Han, Beastman och Trapjaw planerar ett anfall mot Eternia. Hur är planen? Han samlar något slags armé. Och det måste vi sätta stopp för. På något sätt. Ja, när Skeletor har något på gång måste vi snabba på. Vi sticker! Nej, Tila. Jag vill att du ska göra färdigt Lasson. Men far, jag vill ju bara hjälpa er. Du hjälper oss mer om du jobbar med Lasson. Ja, far. Tror ni att ni kan stoppa mig, He-Man? Trapjaw kan göra serpentoider så fort som det behövs. Och med min taktik kommer Beastman att föra dem till seger. Och då ska jag Skeletor häska över Eternia. Och slottet Greyskull. Min armé ska stoppa He-Man en gång för alla. Orko, kan du komma till verkstaden genast? Var det tillräckligt snabbt? Det gick snabbt. Nej, jag är ju en trollkarl. Och för dig, Tila, kan jag göra vad som helst. Du är snäll. Så, nu tror jag att jag har förbättrat Lasson. Kan du hjälpa mig att testa den? Måste jag? Du sa du gjorde allt för mig. Ibland pratar jag för mycket. All right, Tila. Vad ska jag göra? Sväva dit bort, är du snäll? Okej, Orko. Försök att komma loss. Jag har klarat! Lasson fungerar! Inget hindrar att jag hjälper min far och He-Man nu när jag fixat till den där Lasson. Dessutom kan Lasson vara till stor hjälp för dem. Och Tila, vill du släppa loss mig nu? Snälla. Visst. Ett ögonblick. Trapjaw och Beastman kan bli besvärliga. Speciellt när Skeletor står bakom dem. Tila! Orko. Vänta, jag ska hjälpa dig. Vad gör jag inte för dig? Det finns inget spår av någon, allra minst en armé. De är här någonstans och vi måste hitta dem. Ser inte ens några vakter. Konstigt. Vi delar på oss. Du kollar där borta.
Tillbaka! Duncan, försök gå tillbaka till luftsläden. Dags att hämta din vän, Man-at-Arms, Beastman. Ja, Skeletor. Ja, Beastman. Befaller dig att lyda min order. Och gör det nu. Bra, Beastman. Min plan fungerar helt perfekt. Håll ut, Battle Cat. He-Man! Hjälp! Hjälp! Man-at-Arms, Beastman måste ligga bakom det här. Men vad har Skeletor för planer? Det måste jag ta reda på. Glad att se dig, Man-at-Arms. Synd att inte jag kan säga detsamma, Beastman. Glöm det. Den där behöver du inte. Du behöver inte något. Ja, Skeletor. He-Man kommer gå på det. För han tänker rädda Man-at-Arms. Gör dig redo att släppa loss vår armé. Jag är redo. Jag förstår inte det här. Varför försvaras inte fästningen? Vet inte. Och vi har fortfarande inte sett till Skeletors beryktade armé. Det gör mig bara mer vaksam. Vi sticker. Vi klarat Battle Cat. Vad är det där för någonting? Ser ut som han eller dom just har svarat på din fråga. Kom igen, Battle Cat. Nej, låt bli. Du har lust att dansa. Det är en till där borta, Battle Cat. Se, det är en maskin! Vi blev varnade. Det kanske inte är vad vi tror. Hon hade rätt. Jag undrar vad Skeletor har tänkt ut mer för trick. Vänta bara, He-Man. Det roliga har just börjat. Ta de mina små skönheter. Så, det här är alltså den beryktade armén. De här fixar vi lätt. Eller hur, Battle Cat? Attack! Ah!
De här dyker upp snabbare än vad vi kan slå ner dem. Det här påminner mig om ett spel min mor pratade om. Det kallades bowling. Strike! Fler! Kom igen, Battlecat! He-Man fortsätter fightas, men jag kan skicka ut fler serpentoider än han klarar av. Lägg av nu, He-Man! Inte ens du kan stoppa oss! Jag är inte klar än! He-Man! Här borta! Här, ta emot den! Laserlasson fungerar nu! Du har ingen nytta av den nu, He-Man! Ha. Lila, hur gör man? Bara vrid knappen åt höger så ökar styrkan. Vi har ingen tid att förlora. Och jag tror de massproducerar serpentoiderna. Du kan stoppa produktionen med din frysstråle, Chile. Men var är min far? Han blev fångad av en av Beastmans varelser. Och jag går inte förrän jag har hittat honom oskadd. Battlecat, kom, vi går nu! In här. Stanna där du är, Trapjaw. Så där, ja. Ha inte så bra, Tila. Du kan inte stoppa oss. Idioter! Är inte jag med, gör ni allt fel! Du, Trapjaw och Beastman ska genast tillbaks till Ormberget. Du har inte vunnit än, He-Man. Er modige soldat, men ett arms är fortfarande min fånge. Min far? Försök hitta honom om du kan. Den här scannern registrerar allt levande. Nu får jag en signal. Inifrån berget. Vad är det? Aha, dörrar! Ni har aktiverat självmordsmekanismen! Den skulle hålla obehöriga borta. Nu kan den skada Man at Arms. Hima! Hör inne! Här borta! Vi kommer! Var är den där dödsmaskinen? Precis bredvid mig. Tack, He-Man. Det var nära att vi inte klarade det. Det är en sak kvar att reda ut. Jag måste fixa det som är kvar av Skeletors armé. Så när jag fick lasten att fungera beslöt jag att följa efter dig och He-Man. Åh nej, inte nu igen. Hej, vad står på? Säkert inget som intresserar dig. Åh, var inte så säker. Du vet, Tila, ibland är det faktiskt inte som man tror.